Från starten gjorde gör nummer 19 Carola Wallgren från York måste bara ratta till sig Oneväg. Sätt följd ut av Renita Vara från Bengt. Är det någon som blir kvar på platsen här? Jag tror att det är en skåneskog eller en bil stannar. Den dör bort bara. Okej, jag tror inte hon kommer igång. Jag tror att hon kommer att få hjälp. Är det så att hon behöver hjälp så hoppas jag att vi skjuter oss fram. Och... Ja! Hon är på hugget. Och då ska vi se hur det ser ut ute på banan. Det är nummer 16 Anita Vara i täten. Och så kommer de upp genom den långa asfaltböjen. Här kommer hon i flygande fart Anita Vara från BK Lundet. Och då ska vi se om det är nummer 19 Carola Wallgren och hon sen. Som är på en andra plats. Nummer 5 Marie Isaksson. Nummer 23 Antonina Nysjö. Genom första kurvan, genom S-formationen och ner till H-målen som vi brukar kalla den där nere som är placerad en stund. Där det är som detta stora rakt fram. Det är kanonfint där för Anita. Och så ska vi se hur det går då för Carola. Hon lyckas hålla sin placering där. Hon har en vild fight med Marie Isaksson i Kiruna. Två gästande förare alltså som slåss om andra och tredje platsen. Genom den långa asfaltkurvan kommer de här nu. Carola i... en ganska betryggande ledning så här långt som hon ryckte åt sig 7500 meter. Där är hon förbi utmåteringen och där kommer de utifrån den långa asfaltkurvan. Anita Vara, nummer 2 Carola Wallgren och nummer 5 Marie Isaksson. Ja, Marie gör en attack där nere. Hon går på en utsida och försöker trycka på utsidan. Men kommer inte riktigt, håller inte riktigt ända fram utan får börja om igen. Fortfarande är hon alltså bakom och inte Carola Wallgren för uppen. Där är det tätt när de här ledningarna placerade månåden. Och så gör hon allt hon kan för att försöka få en riktig kontakt med Carola Wallgren. Men Carola lyckas hålla henne bakom sig än så länge. Ner emot målflaggan kommer nummer 16. Som segrar in med mål. 16 har Anita Vara från BK Lundet. Då ska vi se hur det ser ut här uppe. Fortfarande så att på andra plats kommer Carola Wallgren från Jokkmokk hemmet. På tredje plats Marie Isaksson från Kiruna FK. Jag tror att nummer 15 Anders Lidt kommer att ta den. Han brukar vara en rackare ökare i veckostarten. Och det är Anders Lidt som har tagit den. Flyg där bak i rutan på Anders Lidt i täten. Vild fighting där nere. Vem ska se vem som då rycker åt en andra plats. Det ska vara nummer 18 Jonas Lundqvist tror jag som är på en andra plats. Så är det till vildkuppning och tredje platsen där. Då ser vi att det är nummer... ska väl förmodligen vara 16. Och så... då får vi alltså en svart flagg på att lyssna till mitt öra. Det ska vara nummer 17. I täten i alla fall nummer 15 Anders Lidt. Den andra plats nummer 18 då. Jonas Lundqvist. Nummer 17 står av på tempo. Om han bara rullar runt och kommer in och ställa sig mellan om det är som det ska vara. Vill fighting alltså om tredje plats, andra och tredje platsen ser ni där. Det är nummer 8, nummer 16 som slåss. Och det är Mats Andersson, nummer 16 och 18 Jonas Sundqvist. Genom den långa asfaltböjen går det där uppe. Och det är Anders Frid. Och han visar alltid framfötterna när han är här. Nummer 15 Anders Frid. Fajta är om andra platsen mellan Jonas Lundqvist och Mats Andersson. Det hade fast långt här långt för nummer 13 Mats Lundqvist. Då ser ni att han har ställt sig då nummer 17 Anders Andersson emellan här. Ska vi ha bilen inne för mål. Där ser ni typ exempel på att det kan gå rakt fram ner i den asfalterade kurvan om man kommer lite för snabbt där. In som segrar alltså hit nummer 5. Nummer 15 Anders Lidt, Jokkmokk hemmet. På en andra plats kommer nummer 18 Jonas Sundqvist, BK Lundet. På tredje plats nummer 16 Mats Andersson. Och en fjärde plats får vi då nummer 13 Mats Högnelid. Och se på tiden som vi också har in till Jokkmokk, BK Lundet. Ska se. Vem som är vassast om det är nummer 35, Ingemar Johansson, det är det också. Fett född av Marco Donanen och då ska vi se.
tävlingar och premiärerna, men är ganska ny här. Det är roligt att se att han är tillbaka igen. 35, Ingemar Johansson har tagit täten. Och har han lika fått täten så brukar han vara svår att göra någonting åt om bara grejerna håller för honom. Och så har vi någon som är uppe på vallen. Har vi dagens första rullning, och den tror jag nummer 31, Stefan Karlsson, står för. Dagens första rullning får vi ner funktionärer som hjälper till att få han på rätt köp. Och det är tre svängande gul flagg. Ordentligt svängande gul flagg. Utåt banan. Utåt banan. Det står det. Jag räknar utåt banan. Så där ja. Snackar vi så står vi ofta vid flaggorna. I täten alltså Ingemar Johansson, och det ska vi se på dem smyga sig förbi där, för jag har fått en bil. Dagens första rullning, alltså Stefan Pålsson från BK Dönsö. Upp emot den långa asfalterade böjen. Ingemar Johansson i tätposition med nummer 35. Nu ska vi se också om han tar sig förbi Bo Lennart Sönsson. Det gör han, och måste stå på för fullt igen. I tätposition och en betryggande sådan, ingen med oss om Bekodunnet på en annan plats som är 32 per liter. Om Bekodunnet och Svea är Markosnägen, så har vi sjukvårdspersonalen, läkaren och gillar det fram och tittar ordentligt på honom. Eller om det är tvärtom så kan jag säga, jag vet inte vem som är det. Men de får kolla lite grann på killen som står här runt och tittar han i huvudet. Så kan de få riktigt stor krav med åtminstone känsliga fingrar bak i nacken för att känna att det står rätt till. In som segrar i alla fall in nummer 8 kommer då nummer 35, Ingemar Johansson, BK Dunder. På en annan plats nummer 32, Per Wiktorsson, BK Dunder, och på tredje plats nummer 33, Marco Tornainen. Skytten i luften, vem är snabbast ut här in nummer 8? Och jag tror att det är nummer 8 som får en kanonstart. Nära och tätt ligger han där. Ska vi se om han orkar ända fram också.
tenere conto di perdere il numero dei clienti per il numero di clienti che ha. Il cuore lo è un onore da nero e su forma assumerà. Se è di questo maximo di testa, se è un mese solo per confermarsi in nostro dia di un colvo di scorruzze, der kan hende litt grann iblant at det kommer langt ut, og den snakker om før, så må vi gå med det, ser det bra ut for alle bort. Og det likte spekt som han i kjærten, men han vil jo nå samme slag som hele tiden på han der, og lemner han ingen lugn og ro. Skal de gjennom den långa asfalterade kurvan? Kör ungefär lika fort båda två, men han är uppe på insidan av Mats Larsson, men får släppa av lite grann. Och i alla fall uppe i nacken på han och kliar han riktigt, riktigt ordentligt. Och ner har vi satt de orakade skarmån och ner den här långa böjen. Och kommer den attack där nere, vi ska se. Du sitter riktigt på vår utsida utan håller sig bakom. Smyger på eliten. Genom kurvan och då är de fett ner till ner. Anders Andersson är så jag stämmer sig upp, stöter och vill vara med där uppe och leka ordentligt. Försiktigt går han genom den här böjen och det är fortfarande nummer 2, Niklas Backerman, nummer 6, Mats Larsson, nummer 17, Anders Andersson ifrån Borgarsäten. Dras ut lite grann där och så är de ihop igen genom den långa dödsfallskurvan. Och ner mot målgången. Och in som segrare får vi då hit nummer 8, nummer 2, Niklas Backerman. På den andra plats nummer 6, Mats Larsson, den tredje plats nummer 17, Anders. Lars Larsson, 34 på den här södersvän, 14 in på 6, Mats Larsson, vem tar täten? Jo, det gör Mats Larsson. Nu är det Jakob Olila i hälarna. Där är de iväg. Han flyger fram där till här inne. Nu går det fort. Genom den långa asfaltböjen. Och så ner här förbi Viketornet och huvudvoteringen. Och det är alltså Mats Larsson, Jakob Olila. Jonas Lundqvist, Anders Andersson. Han blir stillastående ett tag. Ut på sista varvet i alla fall, 32 Per Victorsson.
sätta ner det riktigt faktum att det är ingen av de här pojkarna som kommer att ge sig att det är stora fall som vill hålla med där fram. Det är en tjockintresse när de går runt den här placeringen. Rutinerat kör allt försiktigt och lugnt. Niklas här och ha bra fart och bra fart ut så han får snurr på grejerna och har de där 20-30 metrarna igen. Upp genom asfaltböjen kommer de. Då ska vi se om det håller in i mål och det tror jag. Hit nummer 4 alltså. Som segrar i hit nummer 4 får vi in nummer 2, Niklas Faxeman. På en andra plats får vi nummer 6, Mats Larsson. På en tredje plats får vi nummer 17, Anders Andersson i Bromoria Semmes. Och på en fjärde plats nummer 4, Jan-Evert Johansson, Kiruna Motorklubb. På en 2, Bernt Lundstedt. Ska vi se då hur det går där för Jan-Evert.
ska vi se, det kommer att bli segrade i A-finalerna alltså. Carola Wallgren från Jokkmokkshemmet på en andra plats, Inga Rådenskog på tredje plats, Ranita Vara och fjärde plats, Marie Saxon. Och vidare då till herrarnas C alltså. Nummer 19, Carola Wallgren. Och så, i C-final för herrar, där segrade går vidare upp i B. Ja, och då ska vi snart ha klartecken, där kommer det 30 sekunders skylten uppe. Vi åker i C-final för herrar och vem tar starten? Vi ska se. Och så missar han Janne katastrofalt, där kommer ingen riktigt på plattan och det är nummer 7 och så blir det en uppe. Bra! Det är fint och så har han turen. Då är Janne som kommer ut genom Gästingbåret och tar testplanteringen här fast han var sist ute på plattan. Så har vi då en svart flagg som kommer att drabba Ulf Olsson, Dek och Dundret. Kommer att komma en svart flagg på Ulf Olsson och... Om ni nu funderar på det här, vad jag kan säga det här, så ni inte tror att jag tar någonting i mina egna beslut, utan jag hör alltså domaren i mitt öra, så ingen ska tro någonting annat. Jag har faktiskt varit i tillfället där sista statistiken har påverkat, men jag säger alltså att det är ingenting som har slagit mig under bordet på domaren. Så är det. Då ska vi se hur det går för Janne Wikman där ute. Än så länge håller han tätet, men han är jagad utav nummer 32, Per Viktorsson, BK Rönne. Det är de som har tagit 50 meter, 90 Marko Tunnanen och nummer 1, Conny Pettersson. Men det är Janne Wikman i täten där uppe. Så kommer de ner här. Huvudposteringen och fortfarande Janne Wikman i täten och sen är det 32 Per Viktorsson och så är det ett litet hopp till marknaden och så är det Conny Pettersson och så jagar vi förbi. Så gör han en riktig attack. Ja! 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 Vi ska se om han lyckas gå förbi. Och så testen sida vid sida. Skjuter de och tuffar varandra där de blir uppe. Förbanna! Förbanna! Kommer ut därifrån och då är det alltså ändrat direkt i tätten nummer 33 är det som är uppe på första plats. Marko Tunnanen, Pettersson nummer 1 och Isaksson i Kiruna. Och så är han uppe och jagar igen, Janne Wikman. Tyvärr så fick han stopp på sin bil, Per Viktorsson där nere när de vände upp varann. Men de stred om platserna där.